Fy fan vad jag har längtat. Jag blev bort att jag är gift. Satanas lucifer. Holy fuck! I'm over here stroking my dick. I got lotion on my dick. Tack, tack. Du vill ha en sån där? Oh shit. Vad har vi här då? HÅKAN! Nej, klart vi ska ha det lugnt. Ja, rutten klarar sig. Det kommer en bil, salta ner. Gör visst.